I den här videofilmen vill jag berätta om appen Pages som är en gratis app på nyare iPads och iPhones. Den ingår i basutbudet och det är egentligen en digital skrivtavla. Det innebär att du kan använda handskrift och tangentbord som ett vanligt ordbehandlingsprogram. Du kan också jobba mycket med att kombinera text med bild och ljud. Multimodalitet är en fördel och därför passar appen att använda sig av i SFI-undervisningen när man börjar med talet och går över till skrift och sen öva läsning med till exempel bildstöd. Det finns till exempel ljudinspelning direkt i appen. Och du kan också använda kamera direkt i appen, just för att få in en bild direkt. Du kan också infoga bilder och video från kamerarullen eller från filer. Och dessutom så kan du infoga olika objekt som emojis, men också dokument, PDF-filer eller JPEG-filer som är alltså bildfiler, tabeller och andra typer av digitalt innehåll. Vad som är särskilt intressant med den här appen, det är att du till exempel kan skriva, läsa in och lyssna på ditt uttal. På det här viset kan alltså eleverna öva sig i självbedömning. Jag kan visa hur det fungerar. Man klickar på plus och väljer spela in ljud. Det är den här mikrofonen. Och då ser ni att mikrofonen har hamnat längst ner på sidan. Och när jag klickar på den här mikrofonsymbolen så kan jag börja spela in. Skriv, läs in, lyssna. Självbedömning. Vi kan provlyssna. Skriv, läs in, lyssna. Självbedömning. Okay, vi säger att det lät bra. Och om vi är nöjda så klickar vi på infoga uppe i högra hörnet. Så. Och då har en högtalarsymbol dykt upp på skärmen. Skriv, läs in. Lyssna. Så på det viset kan eleverna öva på uttal till exempel och träna sin läsning. När eleven har skrivit, läst och övat är det naturligtvis väldigt enkelt att spara, dela och publicera det här innehållet eller skriva ut dokumentet eftersom det är ett ordbehandlingsprogram i grund och botten. Det här som jag gör, att jag har en sån här streckad markör, det är det här som kallas för smart anteckning som dyker upp här nere. Jag kan också välja att rita till exempel pilar eller stryka under utan att det försvinner. Och det här verktyget får man in genom att man klickar på de här tre prickarna och väljer smart anteckning. Då dyker verktygsfältet upp längst ner på skärmen. När man vill infoga olika typer av objekt så är det plusset som gäller. Bild eller video, kamera direkt i appen, spela in ljud. Bilder från kamerarullen eller filer från olika mappar, ekvationer eller rutor där man kan rita. Det finns också de här tabellerna, diagram, objekt av olika slag. Och det här har vi redan tittat på. Om jag markerar ett objekt så kommer ju naturligtvis upp en redigeringsruta, precis som i vilken ordbehandlare som helst. Det här är alltså
Pages. Som ni ser så spelar jag in det här. Och det gör jag genom att jag använder den inbyggda funktionen skärminspelning. Den funktionen finns också på alla iPads och alla iPhones. Och man hittar den under inställningar och kontroll center. En smart funktion. För den gör att allt som jag gör på skärmen, det spelas in. Så allt spelas in med skärminspelningsfunktionen. Det här var alltså Pages. Här är en bild på Control Center och skärminspelningsknappen. Ljudet till den här filmen spelade jag in parallellt men separat med hjälp av min iPhone och röstmemon. Det inspelade ljudet från appen röstmemon delade jag trådlöst till molntjänsten Dropbox och därifrån laddade jag upp filen till iMovie för att redigera hela filmen.